Ett år efter valet och någon vändning i mordstatistiken verkar ligga långt borta. Det kan ha gynnat Socialdemokraterna som slår rekord i senaste TV4-väljaropinion. Enligt sammanvägningen som publiceras idag når Socialdemokraterna 37,4 procentenheter, den högsta siffran sedan TV4-väljaropinion startade i maj 2017. Detta medan samtliga Tidöpartier nu backar. Sämst går det för Moderaterna som tappar 0,4 procentenheter. Det enda parti som går framåt förutom Socialdemokraterna är Miljöpartiet som går upp med 0,3 procentenheter. Det är forskare vid Göteborgs universitet som åt TV4 sammanvägt den senaste tidens opinionsmätningar som är publicerade i större medier. Sen valet har Tidöpartierna tappat 4,9 procentenheter medan oppositionen gått upp 4,7. Om det var val idag skulle Magdalena Andersson återigen bli statsminister, framförallt beroende på att Miljöpartiet skulle klara sig kvar i riksdagen medan Liberalerna och Kristdemokraterna skulle åka ur.